Uppsatsuppgift år 9. Moral behövs Gud. Uppsatsen hittar ni ju såklart. Instruktionerna för uppsatsen hittar ni ju på er sida här. Klicka på uppsatsuppgift. Pang, där kom det fram. Moral behövs Gud har jag ju sagt. Du ska skriva en uppsats om plikt respektive nyttomoral. Handlar också lite om Gud behövs som garant för moralen. Sidan 425-436 i boken rekommenderas att titta på. Där är det bitvis lite allmänna resonemang om Gud, ateism och även moral. Speciellt viktigt är att titta på sidan 426-427. På sidan 426 så presenteras regeletik och resultatetik. Och med regeletik menas det jag kallar för pliktmoral. Och med resultatetik menas det jag kallar för nyttomoral. Etik eller moral. Är det någon skillnad? Nej, rimligen inte. Ordet moral kommer från latinet. Ordet etik kommer från grekiska. Det handlar om att göra rätt och fel. Och är allt väsentligt samma sak. Fast man upptäcker att folk ibland använder det på lite olika sätt. Och då brukar i så fall moralen vara lite mer praktiskt inriktad. Hur gör man? Och etiken lite mer tankar om rätt och fel. Men det är egentligen ingen större skillnad. Regeletik då eller pliktetik eller också pliktmoral. Man kan uttrycka det på flera sätt. Använd det ord som passar för er. Nyttomoralen. Det är bra att förstå att det finns flera begrepp här för annars kommer man bli förvirrad när man söker för ni kommer behöva ta reda på fakta på andra ställen. Nyttomoral kan alltså då vara resultatetik, jag sagt. Det kan också heta konsekvensetik och det kan också heta utilitarism. Det kommer från engelskan och handlar om nytta. Och en lära från 1700-talet ungefär. Man ska presentera de här etiklärorna. Ni ser, nu vet jag att det är etiklärare. Varför säger jag inte målärlära? Jo, för det är för att jag anser att orden kan användas utbytbart. Så det är lite stilistiskt här får man säga. Och då förstår vi, om ni orienterar lite kring det här, att pliktmoralen ser det som viktigt att vi gör rätt, att våra handlingar är korrekta, att vi inte gör något omoraliskt. Och tänker den sig att det leder automatiskt till att resultatet av våra handlingar blir bra. Och i och med att jag nämnt resultatet av handlingarna så förstår ju de flesta här, eller anar säkert, att nyttomoralen ser lite annorlunda på det här. Den tänker sig helt enkelt att det viktigaste är resultatet av handledningen och kan alltså tänka sig att vi får göra det vi kanske skulle kalla för lite omoraliska saker. Det kanske finns situationer där man måste ljuga för att uppnå det bästa tänkbara resultatet. Det leder till frågan om när det bästa tänkbara resultatet kan fastställas. Lögner kan kanske vara praktiska ibland, men ljuger man för mycket skulle någon påpeka att folk till slut inte kommer lita på en, och då har man ju på ett större sätt förlorat det som kanske i ett enkelt begränsat exempel verkar vara bra. Det är ju lite det här ni ska ta ställning till. Och då handlar det om lögn och våld såklart, eller inte såklart, det är jag som har gett den uppgiften. Och ni ska tänka utifrån normalt tonårsliv ska ni se vilka av de här lärarna som är bäst. Ni måste presentera dem. Och där räcker nog inte bokens information riktigt till, utan här får ni forska lite på egen hand. Och så ska ni nu motivera vad ni tycker är det bästa och försöka visa det med konkreta exempel. Konkreta exempel innebär ju riktiga exempel så att säga. Realistiska exempel. En andra del av den uppsatsen handlar just om det här med Gud. För en tanke här är ju att Gud syns väldigt tydligt i kristendomen att om vi bär oss illa åt så blir vi straffade helt enkelt. Jag hamnar i helvetet och det är ju inte bra. Och då tänker man sig att om religion då garanterar gott och ont och till på köpet kan straffa de som bär sig illa åt. Ja, hinduismen och buddhismens återfödelse är ju kopplat till karma, också en gott och ont tank. I islam finns himmel och helvete, så att det är väldigt tydligt att de här tankarna syns i många religioner.
Och är det så att det behövs då en gud som gör oss lite skrajsen helt enkelt? Och av det följer då nästa fråga om sekularisering, det vill säga att det religiösa trängs undan i samhället och gud blir en allt mer perifär typ som vi kanske inte bryr oss om längre. Innebär det helt enkelt att vi känner oss fria att begå det vi skulle kunna kalla för onda handlingar eller strunta i konsekvenserna av våra handlingar? Nu hänger det ju på om man är plikt eller nyttomoralstänkare. Hur som helst, behövs Gud? Behöver vi känna att vi får helt enkelt belöning eller straff? Eller är det faktiskt så att filosofi, som till exempel utilitarismen, kan ersätta, eller pliktetiken som ofta kopplas till Immanuel Kant, en av de stora filosoferna i historien, kan tankar av den typen inom under rubriken filosofi och frikopplade Gud helt enkelt garantera att vi sköter oss och att vi anstränger oss för att göra det goda och undvika det onda? Eller behövs Gud helt enkelt? Jag hoppas att det gjorde det lite lättare att förstå vad jag menar med den uppsatsen. Vi kommer såklart även prata om dem på lektioner. Ni kommer under vecka 17 ha möjlighet att arbeta med det här. Det kommer finnas datorer i klassrummet. Och det står när den ska vara inlämnad senast den 4/5. Lycka till!